Idag gör vi en mingellunch för eleverna, för gymnasieelever som går på Sundsta på Älvkullen. Poängen är att det ska vara helt vegetarisk idag och få dem att upptäcka lite nya vegetariska rätter. Ja, vi har 6 olika rätter på 3 olika stationer och vi har ju Umf som är en ny produkt som vi har inte lärt oss att jobba med. Men då har vi idag gjort en rätt, vi får se om eleverna tycker om det. Vi kommer att jobba med tsai. Det är också en ny produkt. Vi kommer att jobba med olika bajlväxter som är malat och som har gjort olika rätter, mexikanska rätter. Så varför tycker du att det är viktigt att uppmärksamma vegetarisk mat? Ja, det är en klimatfråga. Det är det. Absolut. Och det är ju det med elevernas eget ansvar. Vad är det de väljer att det faktiskt påverka? Här på Älvkullen har vi mest elever som väljer vegetariskt. Det är nästan var tredje elever väljer vegetariskt. Och andra skolor är kanske ner till 20%. Jag tycker det var jättegott. Det var några köttbulliknande varelser också, men de var inte så goda. Brukar du äta vegetariskt annars? Nej, det brukar jag inte göra. Jag gillar kött mycket. Tror du att du kommer äta lite mer vegetariskt i fortsättningen? Ja, det är ju säkert bra för miljön och kroppen och så. Så det kanske man ska tänka på. I projektet Klimatsmart mat så jobbar vi för att minska matens klimatpåverkan. Och ett steg i det är att laga mat med mer vegetabilier. Och det här är ett initiativ som kommer från eleverna. Att de efterfrågar mer vegetarisk mat och mer klimatsmart mat i skolan. Och då har vi gjort det här initiativet då, till den här mingellunchen. Jag hoppas att det ger inspiration till eleverna. Att få testa nya maträtter. Att man känner att det finns många spännande vegetariska rätter att testa. Och att man får upp ögonen för att vegetarisk mat inte bara är en maträtt utan att det är många olika typer av maträtter. Och att det finns en stor möjlighet. Nej, men jag tycker det är jätteviktigt att eleverna får en annan bild av vegetarisk mat än vad det är idag. Det är många elever som får för första gången liksom en bild av vegetarisk mat i skolan och då är den inte så bra och då får de en speciell inställning till den och då är det jättebra att ha sån här som är lite banbrytande, lite en liksom aktivitet som är lite annorlunda. Jag hoppas att eleverna ser en bra bild av vegetarisk mat eftersom den är så viktig och den tillför så mycket liksom. Bra miljö, alltså det är miljövänligt och klimatsmart mat helt enkelt. Vad kommer du göra i fortsättningen då för att öka uppmärksamheten runt vegetarisk mat? Vi i Leokåren kommer starta en fokusgrupp med kostcheferna och projektledarna för det här projektet. Och sen kommer vi samla några engagerade medlemmar, alltså elever på skolan, som vill arbeta mer med det här. Så då tänker vi att det kommer utvecklas mer från det. Vad har du ätit idag? Jag vet inte. Det var olika. Jag tror jag ätit någon chili con carne som var vegetarisk. Och någon bulgursallad. Vad tyckte du då? Det var jättegott. Jag är nöjd med allting. Jag tycker det är kul med vegetarisk mat. Så jag gillar det. Brukar du äta vegetariskt annars? Ja, det är godare. Jag ska försöka bli vegetarian. Jättebra att ni lär oss. En eller två. Vad sitter du och äter här idag? Ja, vegetarisk mat. Jag har ätit sojaspett tror jag det var. Och lite chili con carne. Fast utan carne då. Men det var gott. Det är roligare när de gör lite så här. Inte bara de här vanliga bullarna som man brukar få. Så det var kul att få inte lite nytt. Så det, verkligen. Ska testa mer tror jag. Tycker du att skolan erbjuder mycket vegetariskt annars? Ja, men det är ofta väldigt mycket samma tycker jag det känns som. Att det skulle vara lite roligt att ha lite mer variation på det faktiskt. Men det, annars tycker jag det finns ofta, varje dag finns det ju någonting man kan välja om man är vegetarian. Så jag tycker det är ändå bra att det finns. Brukar du äta vegetariskt annars? Inte jätteofta kan jag inte säga, men jag försöker då och då när jag tycker att det är någonting som känns som att det här kan vara en bra grej. Liksom. Jag tycker det låter gott. Så att... Brukar du äta vegetariskt? Alltså... Nej, ärligt talat inte så brukar jag ta det som att se godast ut och ofta ser det godast ut och ha lite kött i så det, nej, det blir inte vegetariskt. Men nu vet du att det är gott med vegetariskt, kanske blir mer i fortsättningen då? Jag kommer väl tänka på det lite mer nu. Så, för det, alltså, att fortsätta servera sådana här vegetariskt så är det oftare att ta det som är godast, eller hur?
tror du att fler kanske kommer välja vegetariskt nu i fortsättningen? Jag hoppas på det. Jag hoppas på att det är ju de där rätterna som vi har arbetat fram idag faller eleverna i smaken. Att jag kan ha dem på matsedel och att när vi har dem på matsedel att vi kan göra en större mängd och att det äts upp utan att vi behöver kasta någonting. Så ja, jag hoppas på en ökning.